customers on flight 1178 Houston, customers Jensen. Genom framsidan på säkerhetskortet. Om ni inte uppfyller kraven eller om ni inte vill eller kan utföra vad som krävs utan att skada er. We have a meal and beverage services. We hope they go duty free. A booklet is located in your